Kent. Det var vi som bytte kläder från vardagsgrå till läder den där sommaren. Det var vi som drog iväg med ett dussin gamla bitar, leopard och blanka nitar och en gammal dröm som aldrig ville dö. Vi fick friheten under några korta veckor på heta asfaltsträckor. Vi vek av, bort från krav, bort från tjat och nederlag. Det var vi som var Clark Kent. För en sommar var vi kung. Vi visar att det går. Men vi som går att det går. Vi visar att det går. Det var ni som byggde kläder. Och jag var hålla mackan på andra väg. Rakt nu i rocksångar. Vi visar att det går. Det var ni som var Clark Kent. Det var ni som byggde kläder. Försäljningsmeddelande. SAS-linje 1K645 från Zürich kommer idag att bli försenad. Vi beräknar ankomsttid klockan 20:10. Klockan 20:10. Sina e-message. Scandinavian Airlines flight SK645 from Zurich will today be delayed.